Så jag är här vid ett tomt Karlaplan för att idag så ska jag ta mig till Ropsten och vi ska förhoppningsvis besöka alla stationer på Lidingöbanan. Välkomna till Utforskar Lidingöbanan och mitt tåg om 8 minuter och sen ska vi ta oss ut hela vägen från Ropsten ut till Gåshaga. Så vi ses när vi är i Ropsten och så får vi se. Behöver jag vänta för det är 20 minuters trafik på lördagar så vi får se hur det går. Men välkomna. Så det verkade som att vi fick gamla C6-vagnarna. Och 2651, den äldsta. Kommentera gärna om ni vet hur många sådana här det är kvar. Det skulle vara trevligt om ni kanske tänkte på att behålla några av de här tågen. Jag har hört att de ska bort 31 december. Kul att åka med nu. Idag är det den 10, så det är inte så långt kvar. Men nog om det här. Vi ska utforska Lidingöbanan. Så vi ses när vi är framme i Ropsten. Som vanligt så behöver man ju alltid springa till Lidingöbanan på grund av att Transdev är idioter. Och det menar jag verkligen. Så det går om 1 minut. Och första stationen blir faktiskt Ropsten. Så vi kollar runt lite snabbt. Okej, det blir en springande genomtittning. Trappor ner här. Som tar oss ner. 3 plattformar finns där. Det är kiosk som är stängd. Väntsal. Spärrar ut till pendelbåtarna och bussarna. Och här har vi spårvagnen. Och den ska ta oss till Torsvik. Så här har vi Ropsten. Där håller de också just nu på att bygga den nya bron för Lidingöbanan som öppnar om några år. Nu kan jag se Torsvik så vi ses när vi är framme. Och där ska vi också springa och försöka hinna med en buss. Och nu kör vi också från delen där den norra Lidingöbanan brukade gå upp. Som gick upp precis där. Men nu är vi framme i Torsvik. Nästa. Så vi är framme i Torsvik. Här har vi också den smalaste stationen på hela Lidingöbanan. Kolla på det här, den är faktiskt hyfsat smal. Men, nog tjafs om Torsvik, fast det är en väldigt fin station. Det är också här man går av för att ta sig till Millesgården. Men jag ska upp till Foresta och ta 238. Och då tar vi oss till Baggeby med den. Det kommer bli mycket bussar involverade i den här videon. Och det är en brant backe att ta sig upp. Så, jag hann springa upp hit och nu är det Baggeby nästa. Hej hej. Kan det här vara det kortaste avståndet mellan två bussar? Där har vi Baggeby station. Och där har vi Baggeby gårdsväg. De är ju liksom... Ja, jag vet inte. Men nu är vi i alla fall här vid Baggeby. Många stationer här är ju dubbelspåriga. Och det är för att tågen möts här. Båda tågen går om 14 minuter härifrån. Och sen blir det enkelspår där och enkelspår där borta. Annars är det inte så mycket att se på de här stationerna. Så det jag kommer göra nu är att jag går vidare till nästa station som blir Bodal. Och sen kanske går jag en till Larsberg. Men vi har ju såklart det gamla väntrummet här som ni måste se.
Men det här var nog för Baggeby. Och nu ska jag gå ungefär 7 minuter. Och vi ses i Bodal. Så efter bara några minuters promenad, man kan nästan se Baggeby härifrån, så har vi nu kommit fram till Bodal. Så här i Bodal så är det 2 plattformar. En är där borta och en är här. Den andra har originalväntrummet. Jag har inte den här. Väntrum med en jätteliten uteknapp. Tåg mot Gåtaga brygga. Okej. Okay. Avgår 12:46. Då vet vi det. Men vi ska göra det här. Och också att fortsätta gå vidare till Larsberg. Men sen när vi börjar komma ut mer mot Käppala och det. Koppla. Det är då det blir lite svårare. Men vi får se hur vi gör det. Och jag ska vara hemma runt 2. Klockan är 12:30 nu. Se hur det går. Men här är vi i alla fall Bodal. Men nu ska vi vidare till Larsberg. Så här är ju Bodal, så säljer de också julgranar. Form av hundar. Jag vet inte om det är någon som vill köpa dem, men om ni är sugna för julgranshundar så är Bodal platsen för er. Men nu kan jag se Larsberg, men jag har lite bråttom så vi får skynda oss. Alltså jag försökte ta mig till Larsberg, men jag verkar ha tagit mig till Linköping. Ja, men vi får väl ta spårvagnen i Linköping där och ta oss till nästa station som blir Aga. Men först måste vi kolla runt Larsberg. Men spårvagnen kommer om 3 minuter, så vi får skynda på. Så här har vi då Larsberg station. Det är precis bredvid den här stora ICA Kvantum butiken. Och nästan precis vid den stora Aga depån. Och för er som undrar så är det inte depån där man har en fabrik där man agar barn. Utan det är depån där man förvarar Lidingöbanetågen. Men också kanske i framtiden Spårväg City-tågen, som jag kanske hinner förklara nu. Så medan jag väntar här i -1 vid Larsberg så kan jag förklara att det är många som vill linka ihop Lidingöbanan och Spårväg City. Gröna Lund vill att man ska göra det, för att då kan man riva Alkärshallen och de kan bygga ut och bygga någon berg-dalbana. Men det skulle också göra riktigt bra byten, så då slipper man linje 76. Eller den ska gå i linje 76 spår. Vilket jag tror är en ganska bra idé. Men det kommer nog inte hända för om en typ 8 år. Här har vi också en plattform med olika sidor. Ingen gammal väntrum här. Utan det är bara 4 glasväntrum. Men nu rör vi oss vidare till Aga. Och jag har nu märkt att jag kommer inte hinna. Så när jag väl kommer till Skärsätra så kommer jag säga hejdå. Och sen kommer vi byta till ett annat klipp. Och då kommer det vara magiskt nästa dag. Men det håller vi på med i Skärsätra. Men vi ses när spårvagnen kommer, som kommer ta mig till Aga. Så nu kommer då spårvagnen som ska ta mig till Aga. Ändrade planer. Vi tar den här till Skärsätra. Byter över till spårvagnen, tillbaka till Aga. Och så avslutar vi i Aga. Så vi, nu tar vi oss till Skärsätra. Ja, jag tror det. Så, nu har vi tagit oss till Skärsätra. Så, Skärsätra har sådana här konstiga... Det är 3 plattformar, en här och så är det en ö-plattform här. Så är det ett spår i mitten där. Jag tror inte att de öppnar på båda sidorna, jag kan ha fel. De har det originella väntrummet som kanske var på norra Lidingöbanan. Jag vet inte. Kolla på Stockholms hjärtas video om Lidingöbanan. Kommer ni lära er mycket mer. För jag är bara här för att besöka alla stationer. Jag går och kollar här. 921. Det verkar vara en närtrafikbusslinje. Och jag har ju inte sånt kort som tillåter mig. Men vi kan ju gå och kolla i alla fall. Men Sätra var helt okej station. Inget speciellt som på alla stationer. Men vi kollar om jag kan flika in en liten buss emellan här. Och så ska vi ta oss till sista stationen. Jag tror
Det blir så att jag delar upp den här videon i två delar. Så nästa video kommer imorgon. Jag besöker hållplatserna från Skärsätra bort till Gåshaga. Oj. 5 bussar på veckodagarna. Och sen ingen trafik på lördag eller söndag. Det var ju en bra tidtabell. Men nu ska vi inte köpa med här, utan nu tar vi oss tillbaka och åker till vår sista station som blir Aga. Sen går jag ner till Dalenum och tar båten hela vägen hem. Så, nu kommer den sista spårvagnen för den här gången, och så nu ska vi ta oss över till Aga. Och där är vi klara, och del 2 kommer imorgon. Så, vi har nu kommit fram till Aga. Aga station har 3 plattformar. En brukar användas när tåg bara åker till Aga för att vända in till depån, som ligger precis där borta. Och inga gamla väntrum, 4 skydd, biljettautomat för blåa kort som snart ska försvinna. Jag har tyvärr inte tid, för att nu ska jag ner till Brostugevägen och ta bussen en hållplats ner till Larsbergs brygga. Och väl där så ska jag hoppa på båten in till stan. Jag måste vara hemma vid 2, och det är därför jag inte kan göra resten av linjen. Men det betyder inte att jag inte kommer göra den någon annan gång. Så förhoppningsvis imorgon, om inget händer, kommer jag komma tillbaka ut i Skärsätra och ta mig ut till Gåshaga. Så den delen kommer ut imorgon. Tack så mycket för att ni har kollat på del 1. Prenumerera, gilla allt sånt där som är helt onödigt för er, men hjälper mig. Tack för att ni har kollat. Ha det så bra, del 2 kommer imorgon.